Tjena som alltid, Sackar, och då hade vi tänkt göra en ny SMP, The Ace SMP, med mig själv här. Dan är så skruttig så han kunde inte komma idag. Jag är här. Och det är jag som filmar idag, så det är jag som heter Texture Packet och allting. Nej, det är inte. Som heter Surven, det är jag som... Här är du. Ja, just det, det här är 13:e episoden. Jag har inte laddat upp... 12:e. Så jäkla skruttig du är. Jag har typ 5 videor som jag redigerar, för de är typ så 40 minuter långa och så jävla jobbigt. Skrupp. Ja. Just det, jag glömde att ladda upp MVN lördagen. Fan. Skrupp. Vill du ha jämfört? Jag undrar varför jag inte laddade upp den. Eller jag skulle ladda upp den, fast det tar seriöst 4 timmar för den kom upp. Så jag håller på att redigera den skitmycket nu för att den ska bli kortare. Mm. What? Nej, grotta. Nej. Eller var det railroaden? Det är railroad jag för mitt hus. Du får bara ha typ så här långt ner. Hej, du bestämmer inte hur långt ner jag ska ha mitt hus. Du kan, annars får du göra en inbuktning. Det är liksom med ett blockar. Det är 2 blocks. Var du smälter hela tiden? För att jag behöver sten. Varför gräver du i väggen? Ja, det ska ju vara väggar. Ja. Det kommer så här, iskalla stenväggar, du vet. Jag hade tänkt att ha. Mm. Alltså skruttiga, de invitar mig på LOL hela tiden, de har inte fattat. De är på stör ej på LOL, så menas det, stör ej. På Skype? Nej, på LOL. Jag kan göra en väg upp till dig. Okej, men jag hade börjat tänkt att typ göra sån här videos, så här, där typ gör en after-kommentar, så här lång video eller typ så här, något sånt. Över en hel match. Och typ berätta ungefär lite om championen och sånt där. Mhm. Någonting sånt. Så skulle det vara nice, eller? Nej. Nej. Så kommentera vad ni tycker om det. Ja, just det. Jag har gjort en ny kanal som är en, jag vet inte vad man kallar det, en community. Eller något sånt där. En hub. Det är alltså att YouTubers, alltså, ja, YouTubers, det är bara en sak. Det måste vara engelska videos. Okej, okay. Engelska videos. Så ni kan så här, jag har inte gjort formen än, fast man ska kunna så här fylla in en form. YouTube-kanal, så här, vilka videos man gör, varför man vill så här. Ja, så där. Och så då får man så här, fråga, ladda upp en videoklipp på den kanalen. Och så blir man så här lite shout, inte shoutout, men så här man, så här future channel, så hittar man massa bra YouTubers där, sånt, och hjälpa varandra att växa och sånt, ifall ni fattar vad jag menar. Mm. Jag är ganska dålig på att förklara, men ja. Jag tror att den här trappan ska bli högre. Det får gå så att man måste ha wood, så jag kan ha den här högre. Eller ha massa wood, jag ska ju gå. Skrubb. Måste kolla överallt här. Du har en hel kolindustri här. Jag gjorde allting typ till oak fence. Jag har 44 stycken fence. Varför gör du till fences? Det är typ det enda blocket man aldrig använder. Ja. Fall man inte är trädgårdsmästare. Jag har typ blivit död. Jag ramlar hela tiden. Nu har du bara... Alltså seriöst, jag ramlar hela tiden. Jag tar bort ditt trä här ovanför... Men fan, det var inte rätt, tror jag. Så ja. Skrubb. Skrubb, oh my god. Ripert. Ripert, oh my god. Så där din väg... Jag skojar, jag hade 40 logg på mig. What the fuck? Jag tänkte väl, för jag hade typ 40 logg förut, sen så var jag inne. Men vart var försvann allt om? In your pocket. In my pocket,
It is. Okej, din väg upp blev helt fuckad, men den funkar väl. Jävla skruving. Varför jävla väg? Den här har typ gått sönder. Massa vit skräll saker. Nu kommer jag ha så massa får jag hör hela tiden. Bara, Du är väl ett får? Ja, han var så massa lag ändå där inne. Den här trappan blev ju lång liksom. Vi... Det får vara nya trappan till Rocky. Rocky? Men du kan ju ha en källare här ner. Här ner, fortsätta. Ja, nice. Nice. Nice hur. Fel här. Skröll. Jag måste skörda lite får. Sorry för det där, det var typ någon konstig unge som kom in. Fast ni hörde ingenting. Nej, exakt. jag skrek bara, bort, vad fan jävla skiten. Med skräll! Så failar. Jag är så dålig. Varför satt du ut massa kompisar där för? Jag vet inte. Så, här är din källare. Där får du vara din... Du kan göra en shopp här nere. Ja, kom ner till min källare shopp. Det skulle vara fett roll. Det är specialpris för de som är 13 år. Åh! Fast då är inte specialpris typ snart. Det är barnpris. Kom och köpa en godis och lite hundvalpar. Nere i min källare. Aj, jag ska göra en shopp. Nej, det här är min shopp. Det här är min shopp. Jag frasar en shopp inne i ditt hus. Tack för mycket. Det här var ju fan skitbra. Nu kan jag ha en dörr in hit. Vad fan, är min bag helt useless. Exakt. Kan vi ha... Precis vad jag behöver. Sådär. Jag behöver massa sten. Jag måste inte ha slösat allting på knappar. Här. Ah. Jag har lite sånt. Perfekt. Perfekt. El mundo. Satt en stenslab här. Det satt en slab. Ja, nej, det var när vi byggde. Det är precis ett block här. Oh my god, jävla tur jag har. Vadå? Min vägg är ett block ifrån din skruttiga redstone. Ja. Nej. Nej, inte redstone. Din, här kolla, kom. Jag är så lucky i så fall. Kom. Så jag kommer bara sitta här och bara. Såhär när de åker där, typ såhär fiskar de bara. Och drar upp deras pengar. Jag gillar att griefa hela skiten. Vad var taket då? Det var stone slab typ. Aj. Och stair. Trillade ner hela vägen. Vad mig. Sådär. Och så rättas den till. Jag hatar det här. Datorn. Ut ur staden centrum. Yes. Fall man vill komma ut ur staden. Det är liksom, man bara hej då. Så åker man ner här och dör. Jag ser absolut, vilken bra förklaring. Jag sitter och bygger på mitt hus och du säger här. Vi måste ha lava där så du kan se när folk dör. Vi måste göra lite detaljer runt ett hus, typ såhär
typ gräsmattor. Nej, men precis som utanför huset, det är innanför huset som spelar roll. Liksom man går in så här, åh vilket fint hus, det är ett nytt hus här uppe på berget. Och så bara, nu ska jag lämna ner det bara. Vad fan är det här? Vad har du gjort med berget där då? Sorry? Du har bara typ kapat av det. Nej, men jag hade gjort det, det var så där. Berget tog ju slut här. Så min vägg ska gå här. Här får du gratis sten. Tack så mycket. Jag får låna din pickaxe med så jag hugger bort allt det här så slipper jag grilla allting. Nu blir det pickaxe igen. Öj, min arbetshacka. Yeah! Jävlar vad den har tufft. Jag hugger inte med stenen, med den där pickaxen. Jag behöver ju stenen. Skitsam. Skitsam. Så. Det går 10 minuter. Har det gått 10 minuter redan? Tror jag. Det tror. När någon skriker så har det gått 10 minuter. När din mamma skriker då har det gått 10 minuter. Jag gillar sad i tv. Sad i tv var mer farm än dig. Sorry? Sad i tv var mer farm än dig. Saknet och te? Ja. Skru. Jag har bara bytt namn till Saknet och te igen. X-play. Visst är X-play, ja. Vi kommer aldrig spela. jag spelar aldrig på X-play ändå. Fast nu folk kan bara byta till annars namn. Säg för någon böt. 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 Här ska du ha typ glas runt. Eller en shop. Ja, jag tänker för en notch ändra sitt namn. Ändrar man till notch. Eller, ja. Alla kommer bara, oh my god, it's notchy. Oh my god, it's notch. It's notch. No, it's not, it's just a faker. It's faker. Det är som du fjärtar. Va? Det är bara... Okej. Okay. Thanks for the information, mate. You're welcome, mate. Så, vad ska du göra i den här episoden? Hjälpa mig. Nej, jag bygger ju mest lite snyggt här. Ja, hjälp mig. Gör sånt som inte jag kan klara av. Du bygger inte snyggt. Nej, jag vet. Jag kan inte, jag har glömt bort hur man bygger. Jag har aldrig det här ser coolt ut, kom hit. Kom hit, sa jag. Kom. Det här. Where is my food? Här. Du ska berätta vad min... Här är mat. Okej, bra, tack. Ja, men tack för att du kollade. Det har gått typ lite långt, men... Wow, 10 minuter. Vi gjorde ganska mycket på den här episoden, varför, så... Varför stöter du hela min dag för, Danne? Ses i nästa video, så hej då. Tja då.